Nej. Vadå? Oh my god, vet du vad jag drömde? Jag drömde att jag skulle få en hakoperation. För att flytta fram min haka, för jag har ingen, kolla. God morgon, god morgon! Idag ska jag och Emil åka till London! Jag, Emil och Emils pappa och Emils syster ska gå till London och julhandla. Vi ska bara vara där i typ 2 dagar. Så att, och vi åker ikväll. Så ni ska få hänga med på det till London! Gullig. Och just okej, okay. Här har vi ett nytt spel som Emil kör. Han hade lagt ner med båtspelet, men nu är det golf. Alltså okej, okay, nu ska vi se om det är någon annan som kör det här jävla spelet. Nej. Det här är såhär, han tar igen för de åren som han aldrig fick gamea när han var liten. Uff, vad nice. Nu ska jag gå och ta en dusch. Man kan ju inte se ut så här när man sitter i London. Är det pinsamt? Mamma? Ja? Nej men gud, sluta! Så, nu ska jag dra. Eller snart. Jag kollar på första dejten på mobilen här. Alltså, stelaste avsnittet någonsin. Alltså jag har sett många stela grejer, men alltså det här avsnittet var så otroligt stelt. Min packning är inte jättemycket. Alltså det är så sjukt, vi ska ju bara vara borta i typ två hela dagar. Så att, så här ser det ut. Alltså en helt tom väska och där i ligger typ så här ett par trosor, en mascara, alltså verkligen så här ingenting. Och sen ska jag också ha med mig min, den här magväskan. Fast jag ska ha den runt och, ja vad mer? Vad är det man behöver? Alltså så här, jag ska ju, den här outfiten som jag har på mig nu, den får jag ha på mig alla dagar. Liksom sköna jeans, en polotröja, alltså jag luktar inte så mycket svett. Och sen tänker jag att jag har en kappa för att det skulle vara typ 12 grader i London och om det blir kallt så har jag en liten mössa här. Det var perfekt! Och sen så fick jag låna mammas geblod.nu ryggsäck för att den är lite större än min. Nu drar vi till London. Nästa grej ni får se kommer vara på flyget tror jag. Nu ska vi till London! Nu är vi i London. Och det var här Harry Potter. Alltså vart var det han åkte in? Det var här, spring in i väggen. Vi har i alla fall kommit fram till London nu och resan har gått bra. Här är Julia. Det är Emils syster, det kanske ni ser. Och där är Emils pappa. Ja, det känns som att det känns bra! Mycket har hänt. Vi har kommit in på vårt hotell. Som, vi kom in såhär i lobbyn och bara... Vi bara okej, okay, luktade äckel och det var såhär inte dammsugat. Det var bara äckligt. Sen kommer vi in och... ja just det, sen så får vi reda på att vi kommer inte få några handdukar. Ja, och det borde man väl få, det får man väl för fan till och med på typ så här hostel och allting. Det är inte ett hotell om man inte får handduk. Nej, verkligen. Och sen kommer vi hit till rummet och det är så himla härligt och fint. Alltså okej, okay, jag tänkte såhär bara, det var ju fint. Alltså det är helt okej okay, liksom. Det är 4 sängar, det är inte mer vi behöver, vi ska bara ha 2 nätter. Men så bara Julia öppnar sitt täcke. Och här har vi en nagel. Så det blir såhär lite. Och, här? Ja, det är så... Alltså, vänta, man ser nagel lite. Med smuts. Oh, fy fan vad äckligt! Ja, oh, det är äckligt! Och sen har vi här. Alltså det är så jävla... Och det är så här hår. Alltså, det är verkligen... Titta på de här långa hårstråna. Ja, det är så vidrigt. Man ser typ inte. Men... Och vi var uppe och klagade precis. Men och vi... Eller såhär... Alla vi var ju dåliga på engelska. Jag bara... We can't do this! Det är din pappa. Pappa bara... You can't! Då nu ska vi... Nu försöker Emil och... ja men deras pappa. Fixa ett nytt hotell. Eller vi försöker få pengar tillbaka. Men man kunde inte få det. Sådär.
you have to complain to this little lap here. Men det går inte vi med på. Nej, alltså man vill inte sova i andras naglar liksom. Och här kan man snacka om att det finns en vägglöss. Vadå? Det är sådär sista, eller det här. Hur vänder man? Vänta. Använda tvålar. Ja, och dessutom så bor vi i källaren. Alltså man bara, det stod inte någonstans på bokningen att vi skulle bo, alltså Emil känns som hemma redan. Alltså hängt i en jacka. Så vi bor i källaren. Och hur gjorde man det här? Kolla på den här dörren. Kolla här. Det här är vår, ser du? Alltså man bara, kommer du in? Nej, nu får du. Ja, så nu får vi se hur det går. De bara, tre stjärnigt hotell. Och källare, sa du det? Ja. Det är helt sjukt. Det här var på booking.com. Vad heter det hotellet? Jag måste säga det. Boka inte i London på... Jag skriver det här. Vi har precis hittat en till grej. Alltså det, jag är nästan helt säker på att det här är en påse med kokain. What? Eller man ser att det är rester av kokain. Ni ser. Och det här är en sån här påse som är liksom så här knarkpåse, ni ser ju. Alltså det är helt sjukt. Mamma, det låg på golvet. Alltså, ja. Tagga den här natten. Vi måste få byta alltså. Åh, ska vi kolla lådorna? Ja. Men det måste jag ha kollat. Vi har gått runt till typ så här, hur många hotell? Nej, mer. Ja, vi har gått till typ kanske 6 hotell. Jag har bråkat med receptionisten och det finns inga rum någonstans. Nu är vi, klockan är typ 12:30 på natten. Ja, så nu håller vi, sitter i ett hotell och de försöker lösa någonting, men det kommer inte gå. Så vi får vandra vidare. Nej, de hade fullbokat ju. De ringer hotell. Ja, precis. De ringer andra hotell nu för att se om det finns. Så där, hörni, klockan är 2:30 på natten. Och vi är äntligen löst det här nu. Vi är långt bort från stan, men vi är i ett fräscht hotellrum. Som inte var så dyrt. Och det är skitmysigt. Och det var inte... Ja, det var inte så dyrt. Ja, jag är helt borta. Tack gode gud att det löste sig. Vi fick 2 rum istället för 1. Vad skönt. Men det är fett sent så att vi ska gå och lägga oss nu. Och sova ut imorgon för att det var så sent. Så att vi ska sova ut imorgon och sen ska vi äta en tidig brunch. Så häng med på det. Tja, tja bloggen. Vi har precis vaknat. Ska vi berätta vår natt eller? Ja, det är det. Ja. Vi har sovit i 5 timmar typ. Eller nej. Jag är så jävla trött och irriterad. Idag ska vi i alla fall gå på... Alltså vi ska julhandla. Det är därför vi är här. Så att vi ska gå på Harrods. Eller? Vad det nu är. Farmor bara, ska ni gå på Harrods? Det är bara guld där inne. Bara, ja. It's like a Doris. Ska Ska vi till en julmarknad? Ska vi? Ja. Så där, nu är vi klara. Ooh, en ny dag! Det regnar ute dock, det är synd. Men jag har fixat mig. Och idag ska vi på julmarknad. Vi ska på Harrods. Vad det nu är. Och jag kan ingenting om London. Bara att det är äckligt. Och att det är fulla män på tunnelbanan som spottar sallad på en. Och att receptionisterna försöker lura en på pengar och sånt där. Det var det vi var med om igår. Droger. Och att hitta droger på rummet, ja. Köpa några leksaker, men det är kul att kolla liksom.
Ja, det är nog. Limited edition, 1500 pieces worldwide. Det som är kännetecknat för dem är att alla har en knapp i örat. Så ser den där. Sån här hade jag. Fy fan. Det är det äckligaste jag sett. Jag var så chockad när jag vände mig om. Kan man köpa den här? Fy fan vad äckligt. Ja, det fanns han. Kolla. Nice! Alla killar är inte askralliga. Kolla vad nice! Kolla, han är så smart. Ja, de har gjort former på Barbiesarna. Utveckling. Jag ser såhär, killarna är inte jätte... så här, nej, jättekralliga. En grej som jag faktiskt hade på riktigt, ja. Jag var lite, det är den där. Den där hade jag faktiskt. Var det ringen? Ja, den riktiga ringen. Kolla här då. Hade du kvar den? Kolla här, Emil. Ett drakägg från Game of Thrones. Jag och Emil ska köpa ett gosedjur. Vi kollar på den här. Eller den här. En hippo. Jag röstar för den här. Du får också ta någonting så får vi... Vad kostar den? 420 kronor. Den här är bättre. Du vill bara ha den där för att den är stor. Ja, okej. Jag tror jag går helt stort. Ja, det ska ju vara en... Det ska ju vara en det ser det vara söt. Alltså, kolla på magen. Fy fan, vad gullig magen, kolla. Ska vi ta den där då? Men inte bara för att jag vill det. Nej, aldrig i livet. Vi är inne på Forever 21. Och det är... Ja. Det bäst. Alltså, man hittar så mycket här. Kolla. Billigt och det är fina grejer. Så man vill bara köpa. Vi har nu kommit in till hotell nummer 2 som Johnny har bokat, alltså Emils pappa. Och det här var, alltså det kostade lika mycket som det andra hotellet. Ni såg, det andra var inte jätte nice. Men det kostade lika mycket och det ser ut så här. Alltså man bara, här ska jag och Emil sova. Och det är en lägenhet. Kolla här. Alltså det är typ 10 minuters avstånd från Piccadilly Circus. Vad sa du? Ja, sen kommer man in här. Gud vad härligt. Fan vad nice. Så ett badkar till och med. Emil, har du... Emil. Åh, nu vart vi glada. Till och med utsikt. Alltså, gud vad härligt. Fan vad... Så får man naglar i sängen till det här. Du är inne på den här efterlängtande Harrods. Jag fattar inte vad det är. Alla bara Harrods. Vi måste gå till Harrods. Ja, vi så nu är vi här. Kolla lite.
Det är som NK typ, eller? Ja, fast typ. Och det där var fin. Alltså den här tvn är så jävla stor. Jag tror inte ni förstår vad stor den är. Den här är stor. Så. Oh, jo, det gjorde vi. Elastigirl. Kolla på han, irriterande. Och gullig. Vad ska man trycka? Irriterande med det. Fy. Alltså, vad irriterande. Varför den gröna? Om mitt barn skulle vara på träd, skulle jag alltså bara... Va? Vad sa du? Det är nästan en halv miljon. Vad är det för märke? Versace. Versace. Är det här för barn? Ja, ja, det kostar klart. Den? Halv miljon. Men lägg undan den, Julia. Alltså, det är nästan en halv miljon. Bara lägg undan den. 400 pund. Va? Det är 5000. Jag tror du filer 100 pund. En halv miljon. Ja, 400 pund är 5000. Det är 4000. Men jag, så det kostar inte en halv miljon. Vad kostar det då? Skulle du våga hålla i ifall det kostar en halv miljon? Ja, jag bryr mig inte. Varför ska jag bry mig? Ja, om de hänger fram det, vad fan. Jag tog en spaghetti carbonara med en diet coke. Vad tog du, Emil? Jag tog en spaghetti carbonara med diet coke. Jonny, vad tog du? Jag tog en spaghetti carbonara faktiskt med diet coke. Vad tog du, Julia? Ja, jag tog en spaghetti carbonara med diet coke. Allihopa. Vad kollar du på, Lovisa? Vi kollar på receptionerna på det där hotellet som vi var på. Det är inte så bra, det är inte så bra. Ser man vad det står? Vad står det? Nej, men det står, här står det hemskt. Snål frukost, otrevliga, illaluktande och utan handdukar. Sämre är svårt att hitta. Jag känner att vi inte läste på innan. Mm. God morgon, det är en ny dag. Skål! Vad fan är det här? Ja, vi gick och la oss igår och så vidare och så vidare. Så nu är det en ny dag helt enkelt. Och jag sa, ja, vi gick och la oss igår. Det har gjort ni. Nej, det gjorde ni väl inte. Så nu ska vi fixa i ordning. Nu slår jag ganska tid på morgonen. Jag fick typ bara 6 timmar sömn. Men vad gör man inte för lite shopping? Vi ska till Primark. Och tydligen, jag vet inte varför, men tydligen ska det vara så här... Att man vill vara där när det öppnar för att, jag vet inte, det är någonting som Emils syster håller på med. Så att jag hänger med. Men jag ska sminka mig lite nu. Så, gud, jag är så torr. Just det, det här är en tröja jag köpte igår. Sticka, det var fin. Ja, det blev en del. Jag köpte för 1005 kronor. Men jag har köpt så jävla mycket presenter. Så det är... Jag köpte den här väskan. Alltså jag tycker den var fin. Det är såhär med pigmönster på. Så kan man få med sig lite mer hem. Nu är länge. Nice. Nice, en stor pommes. Nu är vi inne på Urban Outfitters och jag provar lite byxor. De här provar vi just nu. Men vi kommer ner snart. Snickarbyxor till mig som är snickare.